Fiskarna 98. Svenska Let's Plays sedan 2016. Nämen, hejsan svejsan och välkomna till Overwatch, Summer Games och Lucio Ball. Det här var ett gammalt game mode som var med, vad hette det, förra året. Och nu har det då kommit tillbaka och ja, vi ska försöka med det. Det är helt enkelt rankat så här faktiskt. Så att någon varenda fotbollsgrej. Så, kom igen! Nice där, bra start. Mål! Vi ser på en underbar reprisbild här. Perfekt, rätt in där och går in. Boom! Oh ja! Så. Som sagt, vi kommer inte få veta någon ranking här videon, utan det här är faktiskt första gången jag kör den här säsongen faktiskt. Ska vi se. Bra där. Skickar runt den. Det sägs att man brukar generellt få, vad heter, mycket högre ranker i det här jämfört med, vad heter det, traditionella. Just för att det är väl inte alls lika många som kör på samma sätt i det här gameboardet jämfört med. Åh nej! Se upp! Upp med den! Vart har vägen? Där är den! Snyggt! Ska se. Bort med dig! Jag vet inte vad man ska säga, det är någon korsning av handboll och fotboll och något skulle man väl kunna säga. Nej, vad är det nu tar den vägen? Eller fotboll vet inte egentligen om det är, i och med att man gör... Det har egentligen ingenting med fotboll att göra. I och med att man slår ju med foten. Eller slår med foten nu. Man slår med näven. Men han är ju brasilianare, Lucio. Och i Brasil så är ju, vad heter det, så att där är ju fotboll otroligt och otroligt stort. Men... Det är nog svårt att tro, vad heter det, hur stort fotboll är det liksom. Många kan tycka att fotboll är stort i Sverige, men alltså där är det ju... Där är det helt... Okej, ulten är ju då en liten speedboost. Nej! Kom igen. Så. Och vart är den bollen vägen? Där. Nej, jag missade. Aj, aj, aj. Jag missade den där. Den där borde jag ha kunnat tagit, men jag fick tyvärr inte riktigt till det. Ah, ja. Det var mitt fel. Ah, ja. 4 minuter kvar har vi på den här matchen. Nu kör vi. Ser vi Sydkoreas flagga? Oj! Wow! Wow! Det där var en riktigt, riktigt imponerande ljusare. Dra ulten det första man gör. Där ser man. Det är något att kanske tänka på till när man kör senare till senare matcher. Vi får se. Det är ju kul att det kommer lite, att det kommer lite annat än bara det här traditionella, om man säger så här. Att det här är ju någonting helt annat. Åh nej! Men vad händer? Vad händer nu? Har vi riktigt tunga sekunder som total, när vi totalkollapsar? Nu har vi släppt in på så här en halv minut, har vi släppt in 3 mål. Det här var inte bra. Ah, ja. Nu då. Kom igen. Och puff. Rullar den upp. Åh nej. Så det är sen för den där. Nej, vad gör vi? Det är lite så man känner, nu skulle man vilja ha, jag tänker lite Rocket League i det här, så man skulle vilja ha de här snabbkommandorna, vet du, när man trycker 1, 2, 3, 4 i Rocket League, när det kommer upp sådana man kan säga snabbt bara, sorry, eller gå för, eller ja, liksom vem som ska ta bollen. Men det finns inte här. Men det är lite, jag tänker lite på att det för tankarna till Rocket League faktiskt det här. Kom igen. Hopp! Kom igen. Bra där. Ja, bort med den. Nej, jag hade inte den. Jag hade inte min supersmäll. Och vad hände med vår målvakt? Bort med den. Vi är så. Hej, bra.
Upp med den, den går bra. Hela vägen upp då? Nej. Bra, perfekt avslutning där. Eller avslutning. Räddning kanske. Och upp med den. Snyggt där. Bra. Bra där. 2-4. Mål. Det här kan fortfarande gå. Okej. Okay. Nu kör vi. Nu ska vi prova. Nu provar vi. Vi provar att se den här. Den, vet inte, tack. Strategin som de körde, den gick inte riktigt. Nej. Bort med den. Upp med den. Hör jag på att sabba det där rätt så grovt. Men, upp med den. Stutt. Upp. Stutt. Nej, det var väldigt lätt för dem att ta. Flytta bort bollen. Kom igen. Så ja. Bra där. Kom igen. Nej. 5-2 alltså. Nej, det här känns... Det känns tufft det här just nu. Jag vet inte riktigt hur vi ska göra för att ta igen det här. Det är liksom inte så mycket tid kvar. Bra blockerat av den i alla fall. Av GV3 Vnivar. Så jag tror jag får hålla försvarsposition just nu. Upp med den. Där då, den ser bra ut. Och puff. Upp med den hela vägen. Kom igen. Oj. Upp med den, den flyger. Puff. Kom igen. Åh, vart den vägen? Den drar mot vårt mål. Men. Puff, det var riktigt nära. Men jag måste... Jag kan inte flytta på mig för annars kommer de att ta den. Den här matchen känns nog rätt tuff. Så här. Så man får ju mycket, mycket högre rank i det här dock än vad man får i normala Overwatch. Eller alltså vanliga, traditionell komp. Jag vet inte om det är för att jag egentligen, om man sett överlag till att jag är bättre, det är nog snarare bara att det är mycket färre som kör så att det är inte lika många som rankar behöver spridas ut på. Au. Synd. Okej. Kom in. Så. Save. Nej. Så skulle jag försöka slå bort den så gör de istället mål för det. Ett mål, en assist, en save. Interception, tre guld, jag vet inte. Jag vet inte vad det egentligen betyder så mycket med de här medaljerna. Jag är väl en av de starkare i lag, men vi har inte fått till. Men, så spånar bollen där borta. Det var inget bra. Och så gör de det där. Wow. Det känns som den där Garan har spelat en del, vad heter det? Men så hamnar jag längst bak, sån här Lucio Ball tidigare. För det där tror jag inte man gör hur som helst. Ja, kom igen. Kom igen, och hopp! Nej. Stutt, och så. Ja då. Jag fick vi i alla fall tre, ja vi fick in ett tredje mål så hade jag. Lite tröstmål. Men det är dock mycket, mycket mer mål än vad jag minns sist att man fick.
Sist minns jag inte så att man fick jättevå mål, men jag vet inte om det är så att de har förlängt matchtiden. Jag kommer inte ihåg vad hette det var matchen var förr. Om det var 6 minuter också, eller om det var 3 minuter, eller 5 eller något. För vad jag minns det som så var det inte att det blev så här, brukade bli så här mycket mål. Och det beror på att vi är så mycket sämre, det är så mycket sämre än vad jag senast, eller om de, det är bara så att det är mindre mer tid, så att det är därför det känns att det blir fler mål. Nej. Det blev ingen bra start. I alla fall. Jag ska göra så vi ska ta en match till. Man kan endorsa. Good teammate. Ja, good teammate. Vi kan ge den där sportsmanship. Det är vår teamet också som fick play of the gamen. Oj, det var en save som gick i mål. Okay. Ja. Vi gör så här att vi ska ta en Lucibold till, tänker jag. Så vi kommer strax tillbaka. 3, 2, 1. Då kör vi igen. Match nummer 2. Och det får bli den andra matchen i den här videon. Så här. Ska vi se om vi kan få till det. Vi började ju förra matchen bra. Men kunde inte. Kom igen. Åh nej. Kom inte ner. Kom igen. Nej, jag hann inte på den där. Ska vi se här, vad ska vi hitta? Oh, det var ett riktigt bra försök. Och hopp! Jävla bollskrälle. Bra. Får vi hoppas att det går lite bättre. För att slå bort den här bollen, tack så mycket. Målvakt. Och hej! Backa lite. Och jag börjar. Oj, oj, oj. Vi tar bort, vi tar bort den där bollen så länge. Upp med den. Snyggt där. Oh, den där kan faktiskt bli bra. Nej, de lyckades rädda. Mycket stabil räddning här. Vi ska se. Och den hopp. Hopp! Oh, nej, nej. Det här är så jag minns mer Lucy på från förra året. Det var väldigt mycket så här. På, men det blev aldrig liksom, det blev egentligen knappt några mål. Utan det var väldigt, väldigt ofta i princip var allting kunde bli så här. Det blev ett skott. Upp med den. Eller framförallt bort med den på vår planhalva. Var tog den där bollen? Så ja. Upp med den. Väntar vi på att den där ska skicka. Upp med den. Nej. Snyggt där. Och jag skickar bort den tror jag. Nej. Men. Nej, nu drar vi. Upp med den. Upp med den. Okej, vi får springa och möta den. Och vart är den här banan? Nej, vart med den från mål? Så ja. Känns som att nu hålls vi väldigt hårt på defensiven här. De verkligen pressar oss hela vägen bak. Save. Åh, hej. Den då? Kan den studsa rätt? Nej. Ah, så kommer man iväg precis. Oj, oj, oj. Ah, paniken. Man bara undrar var bollen tar vägen. Studs. Åh, kom igen. Oh, den ska vara bra. Ah. 67% pulten. Man märker det är en helt annan typ av match. Alltså det här med att... Upp är den. Nej. Den väljer att gå rakt fram. Och hoppa högt. Och vi får en save. Nu en save till. Save. Fortfarande inte guld i saves. Oh, nu fanns det ingen så dock fanns där som kunde ta emot den. Men. Skicka upp den. Så, tack. Let's break it down.
Upp med den. Och upp. Och där. Nej. Nej. Det är inte sant. Nej, snälla, bort med den. Nej. Varför? Varför händer det? Vi som när vi väl pushade fick lite chanser. Och så får de en himla ult. Okej. Okay. Okej. Okay. Men vi måste komma upp lite mer. Vi måste komma upp mer offensivt. Oj, två stycken som väljer att dra varsin ult. Då handlar det mest om att bara ta ut. Men, nej. Wow, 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 wow. Vad gör vi? Försöker spela bort den, men... Ja. Slå den på min medspelare så den hamnar och så fastnar den istället blir ett öppet läge för istället våra motståndare. Nej, vad synd. Jag är ju inte direkt bra på detta game, känner jag. Kom igen! First! Nej, jag var inte first. Jag är sist. Nu då. Upp med den. Nej, jag missade. Åh, hopp. Nu då. Finns det någon där? Nej. Jag liksom hade en mitten. Ja, det var en bra räddning där. Men. Kom igen. Så. Nej, upp med den då. Jag kanske egentligen borde vänta lite. Det kanske inte går så himla himla offensivt. För det är det som är problemet när man måste ju liksom våga tro att de klarar. Tack, Dragonite Case. Man måste våga tro också lite grann att de klarar det bak. Så att alla kan inte hålla på att, man får inte hålla på och jaga för mycket. Bara jaga boll hela tiden. Jagar man bara boll liksom, eller om alla springer runt så kan det vara liksom, man är tre och då blir de här öppna ytorna. Så att, får kanske hålla mig lite längre upp i spelet. Nu kan man ju ta, om man tar exempel som heter om vi tar exempel, man jämför, i och med att jag vill jämföra det här lite kort med, vad heter det, Rocket League. Så jag är inte direkt, min styrka ligger inte heller om man säger i pricksäkerheten där heller. Jag brukar vara otroligt offensiv, men jag är inte direkt bra när det gäller liksom att träffa, om man säger. Det är ofta jag kommer fram till mål. Men jag kommer inte till liksom de här riktigt bra avsluten, utan det blir ofta... Så, kan jag få min ult också innan matchen tar slut ifrån. Så, kom. 10 sekunder kvar. Jag har inte ens min ult. Nej. Nej. Det gick tyvärr inte. Nej. De får en god teammate, bägge två. Jag tycker det är, man kan alltid endorsa, vad heter det, sina teammates i alla fall. Så här. Jag tycker man alltid ska endorsa. Det är ju lite XP också, jag menar, det är... Ja. Oh, nice. 3 stycken sportsmanship fick jag. 4 sportsmanship. Nice, nice. Oj. Och en himla, en good teammate. Oj. Hur många fick jag där? Jag fick 5 endorsements, så det är 5 spelare. Nice, fick endorsements av alla. Vad trevligt. Ja. Det var i alla fall någonting kul i detta, även fast man inte gjorde så mycket. Så. Ja, som sagt, vi kan bara kolla lite snabbt vad heter det. Som avslutning bara, så kan vi säga, som sagt, det här är en del av Summer Games, vad heter det, eventet som har kommit tillbaka. Som sagt, som jag nämnde. Och ja, vi ser, jag har 21 lådor, det är, vad heter det, gamla, så att de kommer vi inte spara, de kommer vi inte öppna nu, utan som sagt, jag har sagt förut, jag kommer vänta till jag har ungefär 40 lådor, så kommer vi köra en video på det när det nu sker. Men jag tänkte lite snabbt att vi kan avsluta med att kika på det nya. Lite snabbt. Vi kan i alla fall titta på skinsen här. Det här var ju ändå väldigt, väldigt bra. Allt som är nytt finns direkt så här. Allt här finns ju liksom direkt, om man säger så. Så man behöver inte, vet, gå in i
Hero Gallery och scrolla igenom varenda en för att se om det finns någonting nytt. Utan allt nytt finns här. Vi kan se, vi har ett skin till Birgit som är 3 kronor. Jag funderar faktiskt på att skaffa det eller köpa det. Om jag inte får det, vad heter under eventet, så funderar jag på om man ska bränna av en 750 köpare ändå. Med tanke på att det är, ja, 3 kronor, det är Sverige. Jag menar, jag har ju 3 kronor i skinnet till Torbjörn. Så då kan det vara kul att ha det också. Här, Airanach. Jag vet inte vad det är. Liksom så här, det ska väl föreställa något land. Ja, där har vi. Ja, det är det Irland? Jag tror det är Irland. Det kan vara Irland eller om det är Elfenbenskusten. Och då borde det vara Irland. Jo, också Eire är väl också E-I-R-E. Det är väl Irland som de kallas på engelska. Eller på Irland kallas sig själv eller något sånt där. Om jag inte minns från någon gammal engelska lektion någon gång i grundskolan eller gymnasium. Jag inte minns helt fel. Så att det här ska väl vara en irländsk direkt. Sombra, Mexicana. Det är väldigt tydligt. Mexico. Här har vi en solande Anna. Vi har en wave. Det är lite så här jetski-aktigt. Så här, så är det, ja, hela propeller så här. Det är cool då. Det är rätt häftigt. Men om jag trycker upp den. Ah, här kan man se. Åh, en liten delfin på pistolen också. Oj. Det är knappt. Sen då, vad hade vi ner? Vi har en base, eller vad heter det? Rugby-spelande Reinhardt. Vi har lacrosse, det är, vad heter det, är ju en annan fin form av, jag minns inte, det är en form av, vad heter det, oj, nej, fel knapp, den. Är det inte det som är någon form av baseball liknande, om jag inte minns helt fel, rätta mig om jag har fel. Nästa så har vi catcher, där har vi en, ja, det är den som står bakom, vad heter det, den som slår. Om vi pratar baseball så är det en som kastar bollen och så är den som slår. Och där har vi den som står bakom den som slår. Och ja, ska försöka plocka upp bollarna som kastar den slår som motståndarlagets spelare inte kan slå. Det är som de minns för tiden när man spelade Wii Sports. Och sista vi har är fastball. Det är samma här, det är också baseballtema, Iris. Där har vi en sån baseballhandske. Senjata nummer 94. Så. Det får vara allt för idag som sagt. Ja, jag får tacka för att ni har varit med och tittat på den här, ja, relativt långa videon som ändå blev så här. Men det blev 2 matcher i Lusiebad och så har vi gått igenom i alla fall skinser. Vill ni kika in själva så kan ni kika resten. Det är lite voice lines och lite emotes och lite etc. etc. För ja, orkar inte gå igenom alltihop idag. Men som sagt, jag får säga tack för att ni tittade. Och så kan ni jättegärna kika in länkarna i beskrivningen. Där har vi både Q&A-formulär, vi har Discord och ja, vi har Twitter. Så kan ni också kika in där och prenumerera om ni inte redan gör det genom att klicka på ikonen som dyker upp just nu på skärmen framför Tracer, Sari och Lucia här. Så får vi helt enkelt höras i nästa avsnitt. Det får vi göra. Adjö, adjö. Fiskespö. Hej, hej.